Fortsatt i passningen till Kärleken till 6-2, 0-7, nummer 5. Det var Pia Rossell. Hälsningen alltså, 3 sekunder efter. Man måste dö. Stop.
Kevin! Treba tri sata bude, to je tri sata bude. Tu što nema nešto u tom jednu se uđe. Yeah.
Messa, messa!
Kevin! Det är en kursmål, det är en kursmål.
Fortsätter på oss utan personering till 8-2, målskytt nummer 6, Hisham Schwannman. Bez golmana, idemo. Ajmo, pusti se. Hey!
Come Kevin. Yes.
Det är snarare att jag kan se en till 10-2, mål 17-4, Ahmed.